Mina damer och herrar, låt mig få presentera situationer ur verkliga livet som vi helst vill slippa höra eller se. Jag har min slöja på mig för att jag kräver att bli accepterad utan att behöva anpassa mig till samhället och sådana som du. Hur ni tycker att man ska klä sig? Jävla skitsnack! Det spelar ingen roll. Ja, en av de mest intressanta sakerna med den här pjäsen är att den bygger på verkliga historier berättade av ensamkommande flyktingbarn, så att många av replikerna ni hör är faktiskt vad dessa ungdomar har sagt. Karaktärerna i Ankarbarnet är tre personer. Det är en nyanländ som inte kan språket. Det är en papperslös som är rädd att bli utvisad och gömmer sig. Och så är det Ankarbarnet som har blivit skickad hit av sina föräldrar. Men man kan också säga så här, att det egentligen är en person, därför att en gång i tiden var Ankarbarnet en nyanländ. Sen blev hon troligtvis en papperslös tills hon fick sina papper, och nu har hon sina papper och snart är föräldrarna på väg till Sverige. My character Nadine is a newly arrived person, so I understand her situation. De håller blicken långt fram. Tittar inte liksom. Tittar. Titta mig! Jasmin som jag spelar är ju Ankarbarn och slås med dilemmat med sin slöja, om hon ska bära den eller inte. Och därför handlar det mycket om identitet. Och det tror jag är ganska allmängiltigt att svenska ungdomar kan känna igen sig. Jul, vad ska jag resa? Kan jag inte få flyga istället? Sätter dig tyst på bänken. Pjäsen handlar om utanförskap. Hur det är att inte förstå, att vara rädd, att vara utanför. Stopp! Vad är det som händer? Vad håller ni på med? Jag fattar inte vad ni bråkar om. Jag fattar inte vad ni säger. Ni fattar inte vad jag säger. På något sätt måste vi väl kunna prata med varandra. Kan ni inte lägga av? Sluta bråka!